Göteborg, Joel Widemåne, min son. Min förstfödda son. Min enda, äldsta barn. Joel Widemåne är född 2002. Fuck you för att ni inte ger oss skydd, Sverige. Ta körkort nu. Kolla upp, vad är det här? Det här är din mamma Sara. Ni är så töntiga, ni tittar ingenting på det här jävla fitter. Polisen i Sverige, ni är helt psykiskt störda. Nu skyddar ni mig och mina barn. Det är fortfarande Sara Källström. Det finns jättemånga Sara Källström jävla idioter. Fuck you, Sverige. Ta körkort nu, Joel och Jona. Hemlig symbol. Jag har äkta bröst. Inga bröstimplantat. Och jag har ingen bröstcancer. Och jag är 49 år snart. Jävla horor. Sköt er egna jävla fittbröst. Ni där borta i Hollywood. God natt.